Hej, Ulf Seimer här. Jag sänder direkt ifrån en ställe på Värmdö där vi har installerat en grindstyrning baserad på eSIM 110. Och som ni ser bakom mig här så är det en grind som stängs. Jag ska byta kameran. Och här ser vi hur grinden går igen. Och det som styr grinden, det är en eSIM 110 som sitter nere i den här gropen. Och i den här vita burken där mitt i bild så sitter den. Och den öppnar grinden när man ringer till den. Och nästa gång man ringer så stänger den grinden helt enkelt. Och det som är lite kul här, det är att vi på Induo som har tagit fram själva automatiklösningen utanför eSIM 110. Så vi har alltså levererat egentligen själva styrskåpet hit. Det var allt för nu. Tack och hej!